långfredagen. Korset är det främsta kristna tecknet och visar på hur stor Guds kärlek är till oss människor. Jesus går i döden för vår skull. Genom korset besegras ondskan och vi blir försonade med Gud. Sedan urkristen tid har korset tecknats som ett igenkänningstecken och för att visa på att den kristna människans liv levs i korsets försoning. Symbolen för smärta och skam. Och jag älskar det kors där vår Herre för oss blev till döden en smärtornas man. Jag vill älska det du kraft ska jag segrande gå. Jag omfamnar det heliga kors tills jag segrarens krona ska få. I det urgamla av Guds blod färgat rött, en underbar skönhet jag ser. Ty det är på det korset han lidit och död, han som frälsningens nåd åt mig. Evangelist och pastor Britta Hermansson ger oss följande betraktelse. När allting rämnar och livets drömmar slits isär går det inte att hålla emot. Hur gärna vi än vill så finns det krafter som övermannar våra förhoppningar.
I sådana ögonblick av ångest och nattsvart mörker finns ingen framtid. Det är över. Gud sörjer sin son och förlåten i templet rämnar uppifrån och ner. Du är inte mer övergiven än så, men det är mer än nog. Lars Winnerbäck sjunger i låten Tidvis. Jag ser dina drömmar sakta lossna från mitt liv. Ett uppbrott som ger djup smärta, vemod och krossade drömmar. Sakta förändras vardagen och de gemensamma drömmarna glider bort. De lossnar. Denna dag får vi tillåta oss att stanna kvar i de smärtsamma förlusterna och hålla Gud sällskap i sonens död på ett kors. Kanske du också kan ta emot trösten av att inte ensam sörja förlusten av ett liv som slocknar. Åtminstone dela smärtan som är så stark att till och med klipporna brister itu. Skapelsen ropar ut smärtan och vi får tillåta oss att känna styrkan av all världens och vår egen övergivenhet. Jesus, jag vill leva i din försoning. Du vann mot ondskan för att jag aldrig ska gå förlorad. I din seger tar jag skydd mot all ondska. Dig vill vi tacka och lova i evighet. Amen.